Så här är det. Jag hade tänkt att ha ett läsprojekt i sommar. Det är helt vansinnigt för att jag kan inte ha läsprojekt. Jag kan knappt låna böcker på biblioteket och lämna in dem i tid. Men i alla fall, jag ska ha ett läsprojekt. Och det är alla böcker som är nominerade till årets bok. Ops, det här är inget samarbete med årets bok eller Bonniers bokklubbar eller någonting. Det här är bara jag som tycker att det var kul att göra en grej om det. Årets bok är en tävling kan man säga för böcker. Det är folket som röstar fram vilket årets bok är utifrån några som är nominerade. Och förra året så vann väl Martina Haag årets bok med det är någonting som inte riktigt stämmer. Och då tänkte jag försöka mig på att läsa alla de nominerade böckerna innan priset delas ut. Och priset delas ut på bokmässan som då är i slutet på september. Wee, jättekul! Och vilka böcker är det då som gäller egentligen? Jo, det ska jag tala om. Det är de här böckerna som gäller. Vet ni vad? Jag tänker faktiskt köra en liten fuskgrej. Jag har inte alla böcker, men jag har nästan alla böcker. Åtminstone så har jag böcker av nästan alla författare som är nominerade. En bok som är nominerad till årets bok är Italienska nätter av Catherine Webb. Jag har inte Italienska nätter av Catherine Webb, men jag har En sång från havet av Catherine Webb. Så den tänkte jag läsa. Sen så har vi en bok av UNESCO som heter Törst. Den har jag inte heller, men jag har den här. Fladdermusmannen, och jag har jättemånga andra UNESCO-böcker som jag ser där. För nu ska jag läsa min första UNESCO-deckare om, vad heter han? Harry Hole heter han. Och som är nominerad är en bok av Liane Moriarty. Jag har inte den heter Andras vänner. Istället så tänkte jag läsa den här, Öppnas i händelse av min död. Ytterligare en bok som är nominerad är den här, Störst av allt av Malin Persson Giolito. Och den här har jag läst och den är jättebra. Den är så bra så att man bara tjoffar i sig den på typ 2 dagar. Ja, helt fantastisk bok. Även om den liksom inte är sådär rafflande, superspännande hela tiden, så är den bra på ett annat sätt, lite lågmält sätt. För att vi får följa den här tonårstjejen Maja som det handlar om när hon är åtalad för mord. Ja, den är så himla spännande. Så den här kan jag verkligen rekommendera. Björnstad av Fredrik Backman. Den här håller jag på att läsa just nu. Och ja, jag är lite kluven till den boken faktiskt. Jag förstår varför alla älskar den. Det som alla älskar är det som jag inte gillar. Spännande, intressant ändå. Sanning och skvaller av Curtis Sittenfeld, som jag älskade den här boken. Kanske inte för att den var liksom så himla fantastiskt skriven, men för att den ju handlar om Mr. Darcy och Elizabeth Bennet. Det är ju en modern version av Stolthet och fördom. Och kan man någonting annat än att älska en modern version av Stolthet och fördom? Nej, man kan ju inte det. Underbar. Är det den här som kommer att bli årets bok, undrar jag. Jag har inte läst den. Jag kommer att läsa den. Den ligger på min lista. Jag ser väldigt mycket fram emot att läsa den här också. Fast det är ju det här med förväntningar. Tänk om den inte uppfyller förväntningarna. Hemska tanke. Lite rolig kuriosa om den här omslagsbilden. Den här kommer ifrån en fotografs utställning. Bilden heter The Orgasmic Man. Eller om det är utställningen som heter det. Jag vet inte riktigt. Men man skulle kunna säga, det är ju inte direkt så att han lider, den här mannen på omslaget, som man kanske tror att han gör. Oops. En annan bok som är nominerad, som jag faktiskt har, är den här, Flickorna av Emma Klein. Den här ser jag jättemycket fram emot att läsa. Och så är det 3 ytterligare böcker som jag inte har. Men jag ska försöka se till att skaffa dem, eller låna dem, eller läsa dem på något annat sätt. Så efter sommaren så hoppas jag att jag har läst de här böckerna. Och då så tänkte jag att jag kör lite video över kanske vad jag tyckte om de här böckerna egentligen. Hoppas att ni vill kolla. Ha det bra. Hej då!